Vad sa du? Aydın! Nej. Aydın! Ramazan kaldı. Vad gör du någonting? Vad gör du någonting? Vad gör du någonting? Han bara, du ska göra det på om det är ett plan, så jag kör ut. Jag ska ändå gifta mig med honom. Jag har verkligen. Han är faktiskt ny. Jag menar, han har världens gulligaste barn. Jag har fått bra hand om barnet. Ja, det är man. Vi är i Alanya, sista dagen. Vi har några brudar. Vi har chicks. Vi har Hedda. Hedda the Head. Jag var en stack. Lite Viagra te till Oscar och Hä och Valerie. Ja. Ja. Hör jag gärna. Tell me why.